Sådär, det här är veckans projekt. Eller dagens projekt kanske, jag vet inte om jag blir färdig idag. Jag har bara knappt 1,5 timme på mig nu. Vad det här är, det är en sprintram som den kallas. Och jag tror inte att det här är ett fordon från början som man gillar att plundra ramen på för att den är bra. Utan jag tror att den faktiskt är speciellt tillverkad för de som vill köpa en ram som de kan bygga vidare på när man bygger någon dragrace hoj, typ en moppe. Det är ju till för att stoppa på en Minarelli eller Piaggio eller någon sån motor här på. Jag kan lägga in en bild. Så man har de här 4 fästpunkterna här. De här 2 här nere, de är till för fotpinnarna. De här 2 övre, det är motorfästena. Och sen har man det här fästet här uppe. Och dit går ett stag som man sätter till stötdämparfästet på motorn. Eller om man nu har en stötdämpare, jag vet inte, jag är inte nog insatt i det. Men jag tror att man brukar ha ett stag. Det är sprucket här i ramen. Det här röret är på väg att gå av. Så det var ju det han såg först då, Rexy. Att det måste fixas, så då hörde han av sig. Och sen vill han även ha de här plåtbitarna som han har kapat till. De vill han ha att man ska svetsa in som en förstärkning så här. Jag tycker det är konstigt att man har gjort som man har gjort här, för man har en triangel här, det stadgar upp väldigt mycket här. Och vad har man där? Där har man en fotpinne. Här bak, vars motorn sitter och allt vridmoment går igenom, alltså all effekt går igenom. Där har man inte det, utan det sticker bara ut ett klent rör. Så man kan ju tänka sig att det där håller inte så bra. Hade jag haft den här ramen, var det upp till mig helt och hållet nu när jag har fått tänka på saken lite. Då hade jag notchat ur ett rör och så hade jag svetsat in det så att det blir likadant som här. Men med det sagt så tror jag att det blir förmodligen lika bra så här. Och så gör man några hål i den här, några lättningshål, och då kommer den förmodligen väga mindre med den här. Den kanske inte blir just lika stark, men den behöver nog inte vara mer stark än vad den blir med den här plåten. Så det blir nog bra. Och jag har sagt åt Rexy att om han gör de här själv så kommer det ju bli billigare för honom. För det här är ingen välgörenhet, jag gör inte det här gratis. Jag har tagit fram några rundstänger, ett skjutmått, lite mätverktyg bara för att mäta upp, för jag vet att han kom fram till att den här ramen är sned i motorfästena. Och jag vet inte hur illa det är, men jag ska kolla upp det och se om jag kan fixa till det innan vi svetsar in en förstärkning. Innan jag börjar med motorfästena så tänker jag att man kan kolla hur ser resten av ramen ut. Alla de här svetsarna som jag har sett på, de ser ut att vara fina, det är inga sprickor någonstans. Däremot här på de här fästena för fotpinnarna, här sitter inte svetsen fast i den här. Den här svetsen ligger bara ovanpå. Jag har slagit lite grann med en plasthammare på den och det är redan en glipa. Jag såg på Rexys video att de här är sneda. Jag vet att det är en spricka där. De där måste svetsas om båda två. Här är det som samma sak. Den här är inte helt lös därifrån, tror jag inte. Det ser inte ut som det. Men svetsen ligger i princip bara ovanpå. Man har inte svetsat nog varmt. I övrigt så ser det ganska bra ut. Ja, inte där. Här har vi svetsat utan gas, ser det ut som. Det är ju jättemycket porer. Det är inte kanske vad man önskar att ha på styrhuvudet. Jag har aldrig riktat någonting sånt här förut. Jag har aldrig ens mätt upp någonting sånt här förut. Mätt upp hur snett någonting är. Utan det är egentligen helt nytt för mig. Men en sak som jag har lärt mig när jag har hållit på att arborra i grejer, det är att man måste välja en sak, en referens. Man måste välja någonting som är, eller 2 punkter som man bestämmer sig för att de här 2 grejerna är raka, de kommer jag mäta in mig efter. Och sen bryr man sig inte om allt annat, utan man mäter in det man håller på med efter de 2 referenserna. För då hamnar det på rätt ställe. Eller så är det rätt som man kan få det.
Och när jag bara tittar på hur den här ramen ser ut, så har man ett rör som kommer rakt så här hela vägen. Man har ett rör som går i 90 grader mot det så här, och det här röret här, det borde ju gå precis efter den här axeln också, alltså precis efter motorfästen. De borde ju linjera perfekt i en perfekt värld i alla fall. Och det här röret borde också linjera jättebra med dem. Så det första jag tänker göra är att kolla om det här röret här och det här röret här, om de står i 90 grader mot varann. Det här ser rakt ut. Så jag kommer anta nu att det här röret här, det är en bra referens. Den sitter rakt. Då kan jag, nästa grej jag kan göra egentligen är ju bara att mäta 315 mm. Mäter jag den här så hamnar vi på 315 mm. Ja. Så de två rören är bra referenser att mäta in motorfästet mot. Nej. Passar inte. Den går dit. Ungefär 10 mm får vinden dit i. Och om jag snabbt bara tar ett skjutmått och så lägger jag den mot, så ser vi att den ligger helt och hållet mot här, men den tar inte i. Där har vi en glipa, men där tar den i. Precis som att den här måste vridas lite så den här änden kommer ditåt. Och det är ju vad det ser ut som också. Om jag tar den här och sticker igenom, så ser det ut som att det är så man vill ha den. Men det är inte kanske så enkelt, tänker jag mig, eftersom att jag har inte mätt resten ännu, så jag vet ju inte vad som är snett. Här får vi 266 ungefär. Och här borta får vi 261. Ja, så det skiljer 5 mm däremellan. Det är ju här den är sprucken. Den här är på 275 mm när jag mäter så här. Och den här är på 270. Så det betyder att den här ska förmodligen ditåt igen. Så det är ju snett. Den här ska även vridas åt det hållet. Jag är på 144 där och 135 där. Så det här avståndet här är 9 mm längre än det där. Det är ju jättemycket. Frågan är ju då om den här ska komma in. Sen ser jag ju att det är som knottrigt. Det är en textur på de här rören. Alla rören som sitter här på egentligen har det. Förutom den och den stumpen. Så man ser att det är svetsat här. Och det finns bitmärken från en trebacks-sjuck. Så den här rörstumpen har suttit i en svarv, och det har den också. Förmodligen har man notchat de här rören i en svarv också. Det är väldigt enkelt att notcha ett rör i en svarv. För er som kanske inte någonsin har tänkt på det, så kan man ta ett rör och sticka in i svarven så. Och så gör man ett fäste med 2 lager bara och en axel som går igenom, som man sätter en hålsåg i. Så kör man bara med borrmaskinen, och så kan man ju notcha den rakt igenom. Och så kan jag ju ställa vilken vinkel jag vill på den här. Så det är ju väldigt enkelt att notcha i svarven, och det ser ut som att det är så de har gjort. Jävla sned den här då. Den är på 136. Jag håller den så här då. Svårt att hålla den ordentligt av någon anledning. Den vill gunga fram och tillbaka. 136 fortfarande. Ja, den är 130 där. Jag vet inte om det här måttet är exakt rätt, men jag skulle gissa på, den är ju väldigt nära 180, så jag skulle tro att motorfästena är 180 mm ifrån varann. Den är på 260 och 260. Den är rakt dit. Är det sant? Var är den in nu då?
vi se om det blev någon skillnad. 137 och 134. Ja, den är ungefär samma. ...136... ...137... ...på hela den sträckan. Men hur står den här mot... ...det andra nu? ...260... ...262... Den var rak så, men nu har den blivit lite sned när jag har hållit på. Det kändes som att det där ändrades väldigt lätt. Ska se, man får inte ta i så hårt på en sån här ram. 260 och det är nära. Från vars jag kollar nu så är vi på 139 där och 138 där. Jag försöker sätta den på en vinkel så att man ska försöka få kraften att gå åt rätt håll. Det där funkar bättre då än det där inne. Vi provar. Nej, då vrider den sig i skruvstädet. Då har vi här tvärs över. Ett, 3, 8 och 1, 3, 8. Nu är den helt rak mot den här. Vi ser. Den är på 260 där och den är på 260 där. Då skulle jag säga att det där motorfästet är bra nu. Nu måste vi bara få det här andra att bli precis som det. Och vad jag vet så ska det här motorfästet ditåt till att börja med. Och då kan det här fungera. ...273... Lite till ännu. Och nu är vi på... Helvete, har vi gått för långt till och med. Eller? 270. Oh, perfekt. Ska vi se hur dåligt det här linjerar nu. För den här är ju ganska sned tror jag. Ja, det är inte så långt ifrån. Kan jag få den att gå? Nämen. Se där. Men man måste volda lite. Man behöver inte volda när jag är klar med den. Det kan jag lova. 260 och 260. Den där var inte rak förut. Ja. Jag ska inte klaga. Rex har förresten frågat mig alldeles nyss på Messenger hur mycket det skulle kosta extra om jag gör det här. Och jag har inte gett honom något pris, men han blir så illa tvungen för nu tycker jag det är för kul att hålla på med det här. Jag måste få göra det nu. 135 och 142. Ja, vi bryter till den och ser vad som händer. Så här. Jajamän. Riktade jag fel fäste nu eller? För då har jag gjort bort mig. Nu blev jag osäker. Nej, nog var det rätt fäste jag riktade. Men det var inte det här. Nu måste jag kolla den här också. Jag blev väldigt förvirrad av mig själv nu. 138.
Ja, jajamän. Den är rak här nu. Jag tror att den här är ihopsvetsad snett så det går inte att få den. Att rikta den så att allt linjerar. Den är på 138. Och 134. Så jag ska ihop med den nu. Ja, den här är 135 där och den är på 134,5 och någonting sånt. Skulle säga att den är 260 och 260. Ungefär. Men det linjerar ju inte längre. Den är 167 medan den här är 171. Fan, skiljer det 4 millimeter på rörlängden. Vem har byggt det här? 147 och 142. Ja, 4-5 millimeter ungefär skiljer det ju på längden på rören. Någonting har hänt, eller så har jag mätt fel, för den där är inte helt rak. Den vill vi ha lite sådär. Så. Vi provar. Jag tror inte den kommer gå in. Har vi tur så. Hohoho! Jag tror att vi vill vrida den lite mer än nu. Nej, det var för mycket. Okej. Tillbaka. Skruvstället så kvar. Nu! Jösses. Ibland överraskar jag mig själv. Det här skulle jag kalla superbra. Jag siktar på 180 här. Fan, den är ju precis 180. Ja men jösses. Vi ser. Vad har vi egentligen? Den här kommer visa 170 om det är 180. 170,5 visar den här. Men det är 5 mm per skänkel. Så 180,5. 159. Och här får vi lite mer tror jag. Det vet jag att det duger till Rexy. Han frågar mig om jag kan göra dem någorlunda raka så att man kan få ihop grejerna. Och det kan man nu. Då har vi riktat klart. Då ska vi foga upp den här svetsen. Eller svetsen, sprickan. Ska vi foga upp. Och så ska vi svetsa lite.
Det är dagen efter nu. Så jag har egentligen stålborstat bara idag. Jag slipade färdigt allting igår. Och den här som är fästet till fotpinnen, den misstänkte jag, eller jag misstänkte inte, jag såg att den sitter inte bra svetsad. Och jag har inte slipat bort hela svetsen. Men den satt bara fast på ena sidan. Den satt bara fast i bakkant här nere. Och jag har inte mage till att skicka iväg en sån här grej till en kompis och så ska han köra dragrace med det. Om inte grejerna ser okej ut. Inte utseendemässigt bara, men det måste hålla. För jag tror inte jag kan förlåta mig själv. Jag skulle nog må dåligt i alla fall om jag får veta att Rexy har kört omkull med moppen på dragracing för att typ, ja, hela styrhuvudet har släppt från ramen. Det kan ju gå jätteilla. Så han har inte beställt att jag ska fixa till svetsarna här uppe vid styrhuvudet, utan det är någonting jag bara gör eftersom att jag kan inte lämna det så här. Och jag ser att jag får nog slipa vidare lite mer, eller så kommer jag måste svetsa och slipa ur. Det är jättedåligt svetsat här. Jag kan inte skicka iväg det. Men i alla fall så har han inte beställt att jag ska fixa det, så jag kommer inte ta något betalt för det. Det här fästet till fotpinnen, det är inte någonting som tar speciellt länge att fixa. Så den fixar jag oavsett vad du säger. Och anledningen varför jag tog den här först före vagnen till svetsmaskinen, jag kanske sa det, men det är för att det har inte kommit några grejer till att göra den vagnen, men jag har beställt. Men nu har det kommit faktiskt 2 lådor som är grejer till att bygga den där svetsvagnen. Nu har vi nästa problem här, och det är att de här bitarna som du har gjort, den här passar ju fortfarande, för att här har vi ju inte direkt ändrat så mycket på den sidan. Men den här sidan däremot, den är ju ändrad ganska mycket, så den här passar inte längre dit. Först och främst så måste jag få den att gå ner, så jag måste få bort lite här i bakkant, så att jag får den att gå ner dit helt plötsligt. Så att jag får den att gå ner dit helt enkelt. Så måste trimma av lite där på den. Det här är sida nummer 2 och det här är bit nummer 1, och den passade inte alls förut. Nu är det väldigt nära. Så det blir en glipa här, för den kommer inte riktigt ner, den tar i svetsen där. Man hade behövt ta ut mer ur hörnet bara. Den här som ska sitta här, som kommer sitta här, den passar ju bra. Där har man tagit ut lite mer. Så jag ser att de är väldigt lika båda sidor nu. Om någon undrar varför det står alu på den här, jag har en till sån här som det står stål på. Man vill inte använda samma som man har på aluminium till allt annat. Man vill ha en dedikerad till bara aluminium, och det är viktigt att den är rostfri. För annars kontaminerar man materialet när man försöker borsta rent det. Så det är inte säkert att det blir bättre ens att borsta rent. Osäker om jag stoppade någonting på elektroden där, men det är lika bra att byta den. Det såg då ut som så. Ja, det gjorde jag. Det gick ju länge.
Jag är noga med att jag tvättar av allt det här med en trasa och aceton innan jag svetsar. Och tillsatspinnen kör jag också, drar jag genom en trasa som jag har blött ner med aceton. Man ser att det är alltid smuts på de här när de är nya. Så den där svetsen och låter en del, men jag ska visa vad jag menar här. Vi tar en ren trasa. Och så lite aceton. Tar vi en ny tillsatspinne. Här är det ju rent nu. Så skiter jag den ur kartong. Det är svårt, oavsett hur rent du har gjort här, att faktiskt få en helt ren svets om man inte gör rent tillsatsen också.
fan är det? Det går inte att svetsa i det ens. Alltså det är helt otroligt, det går inte att svetsa i det här. Innan jag skickar iväg sånt här så brukar jag gå igenom en sista gång och kolla att allting har blivit bra. Och jag trodde ju att det var bra, men när jag svetsade den här sidan som var sprucken, den gick bra. Den här andra sidan, det var ju den jag stoppade förstärkningen på först. Då tyckte jag det såg ut som man ser när man svetsar. Om det finns en spricka så ser man att den vill som öppna upp sig. Det är mycket lättare att se den medan man svetsar än att se den när man inte svetsar. Och när jag svetsade här nere i hörnet så tyckte jag att det såg ut som att det var en spricka, men jag såg ju att den smälte ihop. Men nu när jag kollar igen från baksidan, från insidan, så ser jag att det finns en spricka precis här inne. Samma ställe som den hade gått av, eller höll på att gå av på den här sidan, så finns det faktiskt en spricka kvar där. Så jag ska ta en liten borr och borra hål i änden av den där sprickan. Och så ska jag snabbt bara bränna igen den där. Alltså det vill inte svetsa där. Det är ju otroligt! Vad fan! Då provar vi en gång till. Nu har jag gjort ett stort hål här. Så ifall det var någonting här som var smutsigt så borde jag ju ha grävt bort det nu, känner jag ändå. Jag som tänkte packa ner och skicka den här, men nu är den ju väldigt varm. Det här svarta här, det kommer jag skicka med till dig, Rexy. Det är en bit av min slipmaskin. Och någonstans här på finns det säkert lite bränt skinn från mig, för jag brände handen på den. Den där lilla sprickan där tog längre tid tror jag att fixa än att svetsa dit hela den här förstärkningen. Och jag tror ärligt talat att problemet här var säkert att jag inte gjorde nog bra förarbete.
För jag borrade i änden av sprickan, vad jag tror är änden i alla fall. Men eftersom att det var en spricka så hade det säkert hunnit krypa in smuts dit emellan. Och den lilla biten av sprickan som var kvar mellan svetsfogen här och hålet jag borrade, den var ju inte rengjord. Och förmodligen så låg det skräp där i som ställde till det så här mycket. Så viktigt är det nog att göra rent ordentligt. Det går inte att svetsa annars. Nu är jag klar med den här. Nu ska jag bara låta den svalna. Och sen ska jag packa ner och skicka iväg den. Och sen är det inte längre mitt bekymmer. Och det känns bra. Då ska jag försöka hinna redigera den här videon. Så den kanske kommer ut på fredag. Det är ju övermorgon. Ja.